Carolina Fonell som kommer jobba med processer kring just innovationsarbete, så det blir perfekt här idag. Och Frida Edgren som kommer jobba också gentemot miljön och projektstöd. Och sist men inte minst Anna Karlsson som är vår kommunikatör som idag filmar. Och är det någon då som inte vill vara med på film så pratar ni med Anna. Varsågod. Tack Erika och Anna och även Nicolas Singleton ska tackas fast han inte rullar in det. Jättekul att komma hit, och det är klart att som forskare så är det kul att ens forskningsområde har blivit så populärt så att man får komma ut och prata på det här sättet. Och det gör jag väldigt mycket nu för tiden, och det är väldigt kul. Jag har liksom delat upp mitt år i två delar. Jag undervisar mellan oktober och mars väldigt mycket. Packar upp allting där. Och sen resten av året så är jag ute och föreläser och skriver på mina böcker och sådana saker. Vilket gör det jag tycker är kul helt enkelt som forskare. Det är faktiskt väldigt intressant för mig. Och idag så ska jag prata om, egentligen så forskar jag mera på ledarskap och liksom hur chefer kan jobba med kreativa grupper, få fram kreativitet i sin organisation och hur man kan organisera processerna och strukturer och sånt här. Så att idag så ska vi faktiskt gå igenom, jag ska gå mycket djupare i faktiskt vad som grejen är med just kreativitet. Och hur det funkar i grupper, hur man sätter samman grupper och en massa såna här saker. Så att vi ska dyka väldigt djupt ner i det här begreppet, vilket jag tycker är jättekul att få göra det här för en gångs skull. Jag har ungefär till 9:30 har jag hört, eller hur? Ja. Bra. Och ja, det är en helt ny föreläsning, jag har inte tajmat den på något sätt, så att vi får se hur det går helt enkelt.
Ni får jättegärna ställa frågor. Ni får jättegärna, om ni tycker att jag har fel, snacka skit. Då får ni jättegärna räcka upp handen också. För det är det som är grejen i den akademiska debatten. När man tycker att någon snackar skit, då säger man det. Och det är väldigt bra. Vi ska även se att det är väldigt bra för kreativitet faktiskt. Att ha den här debatten hela tiden. Ja, vad ska jag gå igenom idag då? Dels ska jag gå igenom vad är kreativitet, eller snarare vad tycker forskningen att kreativitet är för någonting. Och sen så ska jag gå igenom 7 stycken myter om kreativitet. Hörs jag förresten där borta, längst bort? Ja, bra. Några stycken som kommer från den här nakna mannen i sitt badkar. Och sen har vi en romantiker. Han startade också några myter, eller hans gelikar startade myter på 1800-talet. Sen har jag 2 stycken sådana här bonusmyter tycker jag att vi pratar om. Sen ska vi igenom lite, vad finns det för processer i gruppers kreativitet just? Vad är det man ska fokusera mest på och så vidare? Hur är det med konflikt och kreativitet och sådana saker? Det finns en massa forskning på det. Och sen ska ni få i slutet av föreläsningen så ska ni få väldigt konkreta verktyg, tänkte jag. Ni ska få så här tips och tricks grejer. Gör så här, gör inte så här. Tänk så här. Sådana grejer. Så ni kan ta med er helt enkelt. Ja, eller hela föreläsningen kan ni naturligtvis ta med er, men det här är lite mer, vad ska man säga, slutsatserna och sådär. Och det här med att ta med sig någonting tycker jag är viktigt faktiskt, för att jag är trött på föreläsare som står och snackar och så är det bara en massa varmluft och man blir lite inspirerad, kanske lite häftiga exempel. Men sen när man kommer hem så, ja, välkommen, så känner man det att fan, jag har inte lärt mig någonting egentligen. Jag har inte tagit med mig någonting. Så att här är min garanti till er, jag kallar det för substansgaranti. Jag har gett den här till tusentals människor nu. Får ni inte med er en enda grej som ni kan använda, då kommer jag och jobbar igen den här tiden för er. Så ni, den här en och en halv timma, den får ni tillbaks. En timme och kvart kanske. Ja, jag är en väldigt läraktig person. Jag kan läsa, jag kan skriva. Vet, vad kan man göra på en och en halv timma? Det är bara att ni ringer, så kommer jag. Kommer jobba igen. Det är lite schysst, är det inte det här? Jättebra dit, ja. Ja, vad är kreativitet då? Jo, alltså det finns en massa olika föreställningar. Man kan säga att det här begreppet har en ryggsäck av liksom olika typer av myter, föreställningar. Och jag ska delvis slå hål på de här. Men jag skulle bara vilja börja med det här ordet utanför boxen. Som jag har problem med själv. Mitt problem är att jag fattar inte vad det betyder, ärligt talat. Eller om jag skulle få en instruktion av min chef. Ja, men Leif, tänk utanför boxen med det här problemet nu. Gör det bara, tänk utanför boxen. Alltså jag skulle ha väldigt svårt att förstå vad jag skulle göra konkret, eller? Mm. Och det är ett problem med utanför boxen. Till och med man har sett i forskningen att vi behöver ha en box som vi kan förhålla oss till. Och jag kommer till det lite senare då. Så bara det här liksom, det här är någon slags uppfattning om att kreativitet måste vara fri och ostyrd och liksom helt och hållet fri, som är fel helt enkelt. Vi har oerhört svårt snarare att tänka på nya, bra, kreativa idéer om allting är möjligt. Vi har väldigt svårt att ta fram sådana idéer då. Så vi måste ha vägledning, tanken måste ha vägledning helt enkelt. Jag kommer att prata om det lite. Genier, är de kreativa? Ja, det är de ju. Ni trodde att det var en kundfråga. Men det är också så att det finns en skillnad mellan att vara född till ett geni och att bli ett geni. Det är en jättestor skillnad. Det kom ut en bok för några år sedan som heter Talent is Overrated. Där det i stort sett framkommer att genier blir genier. De är inte födda som genier. Mozart till exempel, klassiska geniet. Han blev ju satt i träning av sin pappa i 3 års ålder. Hans pappa var
en av världens främsta violinistlärare. Tänk er själva, ni har en pappa som är en av de främsta, topp tre lärare och kompositörer. Sätter du er i träningen i tre år, det är klart att man blir ganska bra på att komponera saker. Så Mozart la in timmarna i boken helt enkelt och skapade bra grejer. Men det var förmodligen inte därför att han var särskilt smart eller sådär, utan att han fick den träningen då. Han hade tur kan man säga, Mozart. Det finns lite så här, en ryggsäck med galen, så att kreativitet och galenskap hör ihop. Är det sant? Ja, det är också sant. Nu tror jag hela tiden att jag försöker... Ja. Det kom ut en doktorsavhandling för några år sedan av Simon Kyaga som visade att ja, det är faktiskt så att vetenskapsmän och konstnärer och sådär, de har alltså någon slags, brukar ha psykisk ohälsa i släkten då, helt enkelt. Så det finns en koppling, det finns många exempel. Vi har ju Strindberg, som förmodligen var narcissist då. Strindberg och Trump är väldigt lika varandra på många avseenden. Kan inte ta kritik och ska hela tiden brusa upp sig inför saker. Jag kommer från Värmland och där har vi ju Gustav Fröding. Han var förmodligen manodepressiv. Van Gogh var deprimerad. Och det finns många sådana exempel. Hitchcock och även Ingmar Bergman. Ser man väldigt tydligt att Ingmar Bergman bearbetar sina familjedraman i sina filmer. Det är det som gör det. Han hittar det här blåmärket som kan finnas i familjer. Typ relationen mellan mor och dotter till exempel. Och så bara smetar han lite på det här. Det är det som är så jävla bra med hans filmer också. Så det finns en koppling helt klart. Men vi måste också glömma bort att det finns en koppling. För att för oss på jobbet så liksom är det inte relevant överhuvudtaget. Utan vi måste bli kreativa utan att bli galna. Faktum är att väldigt mycket av kreativt arbete i organisationer handlar om problemlösning. Man ska lösa problem som är nya för oss. Nya problem vi aldrig har stött på tidigare. Och då är det ganska speciellt med sådana problem. Därför att vi kan inte förlita oss på vår erfarenhet för att lösa de problemen. Och vad ska vi göra då? Då måste vi tänka kreativt kring det här. Kan vi hitta nya typer av lösningar på den här typen av problemen? Det är det man använder kreativitet till, skulle jag säga, i den absolut kanske 90-95% av fallen. Eller att man har fått en utmaning ovanifrån. Vi ska bygga nya e-tjänster här i regionen, som du pratade om, Ulrika. Ja, hur gör vi det? Det är problemlösning på ett nytt sätt. Vi vet inte, vi har ingen erfarenhet av e-tjänster. Och ja, vad ska vi göra? Då måste vi använda vår kreativitet för att lösa problemet. Så här brukar man se på kreativitet i forskningen. Jag tycker det är ett väldigt bra sätt att göra och se på kreativitet. Att det handlar i stort sett om idéer. Idéer är själva produkten, själva leveransen om ni vill, av att ha varit kreativ någon gång. Då behöver vi inte tänka egentligen så mycket på vad vi gjorde för att få de här idéerna. För att jag kan tänka mig att alla i det här rummet vet hur ni får idéer. Ni har fått idéer tidigare, inte sant? Ja, då. Grattis. Då har ni varit kreativa faktiskt. Och det är det som är leveransen av att sen så kan man naturligtvis öka liksom graden av idéer, eller öka idéhöjden kan man göra, så att man får lite roligare och lite modigare, kanske lite bättre idéer jämfört med vad man fick tidigare då. Och man kan faktiskt träna sig i tekniker för att få bättre idéer. Och det är ju det jag kommer prata om också nu under den kommande timman. Men kom ihåg det, att kreativitet, liksom, om man bara skulle konkretisera vad det handlar om, så är det idéer vi snackar om egentligen. Jag tycker det är ett väldigt schysst sätt att se på kreativitet, så utan magi, som man säger. Alltså det är en idé, jag vet vad en idé är. Liksom.
Man brukar dela upp de här, man brukar så här kategorisera idéer, eller det finns liksom tre kännetecken kan man säga snarare, på vad bra kreativa idéer är för någonting. Och då ska de ha tre stycken såna här kännetecken då. Den första, att det ska vara någon slags nyhetsgrad för oss. Och det behöver inte vara nytt för hela världen. Det behöver inte vara nytt för Sverige eller ens för den här regionen. Utan det kan vara nytt för mig eller nytt för min organisation. Och här tar man ju lite miste. Här tror ju de flesta att liksom, jag måste hitta på idéer som är den här typen av liksom nyhetshöjd. Jag måste förändra världen idéer. Och sådär. Men det behöver inte vara så, utan det räcker med att det är nytt för oss, min organisation, min grupp, min avdelning kanske. Då har man lyckats med det här. Sen så ska ju idén vara värdefull också, eller den ska leda till någon slags nytta. Till exempel att brukaren får bättre service, eller lika service fast billigare. E-tjänsterna har du förmodligen tänkt att det ska finnas någon slags brukarnytta, medborgarnytta där. Yes. Så att den här är väldigt viktig, skulle jag säga, i en idés uppbyggnad. Att nyttan finns där. Och sen naturligtvis att vi kan genomföra idén i frågan. För att även om vi kommer på väldigt, väldigt värdefulla idéer som är nya för oss, de är väldigt värdefulla, de leder till en uppenbar nytta, men kostar de för mycket eller blir det för stora projekt eller vad det kan vara, vi kan inte genomföra idén, då är den inte så jättemycket värd faktiskt. Den kan vara värd sen om vi väljer att jobba vidare, för att jobba med genomförbarheten kan vi göra förstås, men det måste alltid finnas där förstås. Och här finns det om vi ska så här smygbörja med myterna då, så är det så att det är en grej som jag tycker är väldigt viktigt och liksom klargöra eller särskilja eller så här. Och det är att när media pratar om kreativitet, när vi får så här höra på andra inspirationsföreläsare, då är man väldigt mycket inne på den här delen, att det ska vara nytt och stort och originellt. Vi får läsa om Tesla och Teslas liksom sexiga produkter och häftiga raketer som ska skjutas upp i rymden och liksom såna här grejer. Och det verkar vara så att media är väldigt intresserade av att hitta den här vinkeln. Hej, välkommen. På kreativitet och på innovation då. Och så glömmer man bort lite de här två. Så då tror vi vanliga människor, att kreativitet är att hitta på såna här åka till Mars grad av idéer. Faktum är att jag var på ett, det var en väldigt bra brygga faktiskt, kommer jag ihåg det. Jag var på ett sånt här, när jag började doktorera, det var 2009. Och så var jag på en sån här idéworkshop då. Man skulle liksom sitta i grupper och man skulle komma på. Man skulle vara kreativ då, i grupper. Och då var uppgiften så här att vi skulle hitta ett sätt att ta oss till Mars. Och så fick vi ett antal liksom grejer på bordet. Vi fick liksom en raketmotor, vi fick en dammsugare, vi fick grejer liksom. Ja, och så satte vi i våra grupper och så skulle vi använda de här grejerna för att ta oss till Mars och sådär. Och så var det så att min grupp började spåna och så var det så här, men vi istället för att vi bygger ett rymdskepp så bygger vi en raketdammsugare och så suger vi Mars till jorden. Det gör vi, vilken jävla bra idé, tyckte jag. Och jag satt där och så, nej. Fast jag sa ju ingenting, för jag var ju svensk förstås. Så jag sa ingenting alls. Men jag skulle ha sagt någonting kanske. Men det är inget, jag är ledsen, det är en skitidé. Jättedålig idé. Okej, låt oss gå igenom den här då. För att, så här, är den ny och originell? Ja, det är den faktiskt. Väldigt originell. Suga Mars till jorden. Inte ens Elon Musk har kommit på just den där idén. Den är väldigt originell. Är den värdefull? Skapar den nytta? Nej, inte. Okej, vi kommer till Mars på ett sätt.
Men samtidigt så river vi sönder jordens liksom tidvattenseffekten på jorden skulle förmodligen slita isär hela planeten. Vilket är en oönskad bieffekt. Så den är inte särskilt värdefull. Och är den genomförbar? Nej. Så att det var ingen bra idé. Och vi måste bara vara vaksamma helt enkelt med att inte luras då och gå i den fällan. Att bara för att någonting är väldigt häftigt och sexigt och coolt och sådär. Så är det som är kreativitet. För det är det inte. Det är de här två benen också. Jag skulle nästan hävda att den här grejen är den minst viktiga. Därför att man kan kopiera från andra organisationer och göra som de gör. Som ni kopierar från Danmark. Då är det så att ni fokuserar på nyttan och vad som kan genomföras med era resurser. Och sen om det är nytt och originellt, ja, det är egentligen skitsamma faktiskt. Det är inte det som är det viktigaste. Man kan kopiera, till och med Steve Jobs kopierade hans, och det finns en både, jag tror det är Edgar Allan Poe, jag tror det är Einstein och Steve Jobs, och även Picasso har sagt exakt samma sak. De har sagt great artists steal, alltså att man imiterar varandra. Det första man gör, och sen så kanske man kan utveckla en egen stil, men det första man gör, kopiera. Ja. Så att sammanfattning, idéer eller kreativitet, det är idéer som är nya på något sätt, behöver inte vara nya för världen, men nya för oss. Skapa nytta och som vi kan genomföra. Jag har en liten kommentar som jag tog upp Einstein. Han sa även så här att om vi ska nå fram till något nytt sätt och nå till en ny plats så måste vi använda nya sätt också, annars hamnar vi bara där vi hamnat förut. Ja, precis. Och det säger ju emot lite grann vad du sa. Nej, gör det? För det är nytt för oss. Nytt tänkande för oss, tänker du, eller? Ja, men alltså, det behöver inte vara nytt för att vara värdefullt genomför. Det håller jag med om, men om man vill nå någon ny stans så kan man på ändå ha en box att tänka i först och sen våga gå utanför den. Man behöver gå utanför en box som inte finns, utan man måste ha en box först och sen gå utanför den. Jag håller med dig, man måste gå utanför. Jag ber om ursäkt. Nej, men det är absolut. Man måste ha en box för att kunna få gå utanför den då. Vi kommer se det, tror jag, myt nummer 5, hur det funkar. Nu ska vi gå in på de här myterna. Och här har vi en person som satt i ett badkar. Fast det är faktiskt bara den här historien är en myt också, vad som ni vet. Men han satt där, var Arkimedes naturligtvis. Och han hade ett problem, och det var att han skulle försöka klura ut för kung Hieron, jag vet inte vad jag uttalar, men att kungen hade beställt en kungakrona från sin smed, eller någon smed. Och så misstänkte kungen att det skulle kunna vara så att smeden hade smugit in andra metaller i den här kronan då. Och så skulle Arkimedes försöka klura ut hur löser jag det här problemet utan att smälta ner kronan. Jag får inte plocka isär den, jag får inte smälta ner den. Jag får inte göra någonting med den i stort sett. Hur ska jag lösa det problemet? Och så kom han på att om jag sänker ner kronan i ett vattenbad så kommer kronan att liksom förskjuta en viss volym med vatten, givetvis. Och om jag sänker ner ett guldblock med exakt samma vikt som kronan, då borde de här två sakerna förstås tränga undan exakt lika mycket volym, eller hur? Och det var det han kom på. Så att om det är så att smeden hade andra metaller i kronan, då skulle kronan skjuta undan mer volym eller mindre volym, men inte exakt. Så att det var faktiskt en väldigt, väldigt bra idé som Arkimedes fick. Han insåg sambandet mellan massa, volym och densitet i stort sett i sin snilleblixt här. Och den här har liksom skapat ett antal myter kring hur man får idéer och hur idéer ser ut och sånt där. Den första myten är att kreativa idéer slår ner utan förvarning. Och det är faktiskt så att det är nästan helt
det är väldigt ovanligt. Jag säger inte att det är 100% fel, men det är väldigt extremt ovanligt, nästan så ovanligt så att vi kan nästan försumma det här. Här har vi en annan person, Kay Mullis, fick Nobelpriset för någonting som kallas för PCR, att man mångfaldigar DNA, vilket har skapat en massa så här tillämpningsområden, rättsmedicin, inom cancerforskning, inom all tänkbar forskning som har att göra med DNA då. Och han påstod att han fick den här idén då kring PCR när han körde längs med en så här månbelyst väg. Så såg han såna vägpinnarna, ni vet, när man kör. Så tänkte han så här, ah, PCR, tänkte han på. Men det har faktiskt visat sig i efterhand att det var faktiskt han gör de där. Och det var faktiskt inte hans idé heller. Utan den här grejen hade liksom lyfts upp i media som en så här, nämligen ett snilleblixt grej. En häftig historia kring hur man får en idé egentligen. Och han var faktiskt, det var så att han var forskningsledare för ett helt forskningsteam som sysslade med den här exakta frågan, hur ska vi mångfaldiga DNA? Det finns också bedömare som i efterhand menar att hela teamet borde ha fått Nobelpriset, inte bara Kay Mullis. Dessutom satt, vet ni vem som satt bredvid honom? Hans flickvän, hon var också forskare på PCR. Så att det som verkar vara liksom luta mer åt sanningen här i den här myten, det är att man måste vara ganska förberedd, man måste vara ganska påläst för att kunna få de här idéerna överhuvudtaget. Arkimedes, det man inte liksom kommer ihåg riktigt från Arkimedes historien, det är att han satt i badet flera dagar innan han fick den här idén. Det var inte bara satt ner och bam, nu fick jag idén. Kay Mullis, de hade jobbat i flera år med PCR. Ja. Men historien om Arkimedes är ju att när han satte sig i badet så rann det vatten på huvudet. Ja. Och då fick han den här kopplingen. Ja, min kroppsvolym tränger undan det här vattenvolymen. Ja. Då har kopplingen där. Så ja. Oavsett om det är myt eller inte så är det en väldigt bra förklaring på varför han har gjort det. Ja, visst. Absolut. Och dessutom så är det här att, precis som du säger, han har ju också gått och grubblat över detta jättelänge. Mm. Så då är ju på sätt och vis medvetandet, man ser en analogi här. Ja, hans... När jag sätter mig i vårt så vinner vattnet över ett så jävlar. Precis, han var lika blöt, nersolkad av sina tankar som vatten när han fick den här idén. Han hade verkligen gått in i problemet i flera dagar, enligt myten. Det är en myt. Men man har också sett det i annan forskning också, naturligtvis. Att... Vad som händer, vad man behöver göra är helt enkelt, man behöver skaffa sig en hel del kunskap om man ska vara som Arkimedes, om man ska få de här idéerna. Därför att bra idéer, de kommer ifrån att vi vet grejer. Information, kunskap, det är alltså råvaran för att kunna få fram bra idéer från överhuvudtaget. Vi kan inte förvänta oss att bara sätta oss ner och försöka tänka. Vi klarar inte det. Vi är liksom inga genier. Men till och med genierna har en massa kunskap som de utgår från. Så tyvärr så finns det inga genvägar för att få de här snilleblixtarna. Man måste i stort sett göra ganska mycket jobb innan man får de här idéerna. Man har sett på liksom väldigt kreativa och innovativa människor att de har liksom informationsinhämtningsstrategier. Jag intervjuade en person till min avhandling. Han jobbade på Volvo Cars. Han var teknisk specialist där. Han var förmodligen en av topp 5 på hela företaget som hade flest patent. Så han bara sprutade ur sig nya patentidéer hela tiden. Vad han gjorde var att han gick varje fredag så gick han till Chalmers, satt han där hela dagen och läste nya forskningsrön kring ny teknik. Det var vad han gjorde. Kan man tänka sig att, ja, men om han är så himla produktiv med patent, då har ju inte han tid att sitta och läsa en dag i veckan. Men när han sa det att liksom, det var det som var grejen, det är det som gör att jag kan få patenten överhuvudtaget.
Så han inhämtade massa kunskap, och det är det som gjorde att han kunde få idéerna. Och då finns det två typer av kunskap. Domänspecifik kunskap, det är såklart ert expertområde, det är det ni jobbar med. Någonting som kallas för kunskaper, färdigheter, förmågor. Jag kommer tillbaka till det här också, det kallas för KSAs på engelska, ett väldigt viktigt begrepp. Och sen har vi naturligtvis generell kunskap som är lite mer lite närmare allmänbildning kanske. Vad finns det för närliggande områden? Vad säger psykologin om mitt aktuella problem? Så här. Vad kan man hitta där? Och sådana saker. Vi kan hitta konsumenttrender, vi kan hitta vad håller konkurrenterna på att utveckla, och även sådana här random grejer då. För att när vi ska få idéerna, då måste vi ha en massa, vi måste ha liksom prickarna i huvudet som vi kan dra linjer mellan, om ni förstår vad jag menar. Inga prickar, inga linjer. Och det är det som är liksom hemligheten då. Så att se, här kommer en takeaway, alltså skulle ni kunna liksom lägga någon timma extra i veckan, någonting bara för att läsa liksom någon branschtidning. Skulle ni kunna lägga om så att ni istället för att se på TV 2 timmar i veckan, skulle ni kunna läsa en bok till exempel, eller hur ska ni göra? Skulle ni kunna liksom själva då personligen se till så att ni bygger den här kunskapsbasen, så att ni har prickarna att dra linjer emellan. Tänk lite på det här då, för det är faktiskt väldigt viktigt. Jag har sån strategi, jag läser ungefär, förra året läste jag 70 böcker, fast jag läste dem inte, jag lyssnade på dem. Jag lyssnade på Storytel, Audible, jag piratkopierar ibland också, de böckerna jag inte får tag på. Så att, och så, jag, hela tiden när jag går omkring med, ja, så jag står i kö, jag handlar, jag städar, jag diskar, jag lagar mat. Vad finns det mer för saker som är ganska tråkiga? Kör bil, precis, jättebra. Cyklar gör jag ibland. Då har jag alltid en ljudbok i huvudet, eller i hörlurarna, som jag liksom hela tiden lyssnar av. Men man behöver inte lyssna på ljudböcker, man kan lyssna på poddar också. Det finns jättebra poddar kring allt möjligt. Men så här, kan ni på något sätt hitta de här rutinerna så att ni läser mer, lyssnar mer? Vad skulle ni kunna göra? Nästa myt. Det är det här, att kreativa idéer är perfekta från start. Inget omarbete behövs. Och det här är ju också Arkimedes förstås. Hans idé löste problemet direkt. Men man har sett i forskningen, en briljant studie från Stevenson Burley, att det tar ungefär 3000 idéer för att en produkt ska lyckas på marknaden. Här har ni liksom foten. Så att idéer är i stort sett inte värda så mycket i sig. Kanske inte ens är värda pappret de är skrivna på. Utan man måste ha väldigt många av dem. Och på så sätt så kommer man fram till den här lyckade innovationen då. 3000 idéer blev till, de har undersökt en massa, nu okej, okay, det är fel domän, det är privat sektor förstås. Här, det är privat sektor. Men jag ser ingen större anledning att inte tro att det här skulle vara annorlunda i offentlig sektor. Ja. I den undersökningen fanns någon information om att företagen hade följt någon speciell innovationsprocess. Eller precis. Med en innovationsprocess kanske kan öka sannolikheten och lyckas ganska tydligt. Ja. De här 3000 idéerna, 300 av dem blev utvalda till så tidiga utvecklingsresurser. Av de 300 så blev 120 utvalda till tidiga pilotprojekt. 9 av 120 blev liksom större typer av utvecklingsprojekt. Och sen så resulterade de här 9 större utvecklingsprojekten i 2 nya produkter som man skulle lansera på marknaden. Alltså 2 lanseringsfärdiga produkter. Varav en lyckades på marknaden.
Så går det till. Så det finns naturligtvis innovationsprocesser som man stoppar in de här idéerna i. Jag tänker för många utveckla produkter utan att egentligen göra läxan, utan att undersöka behovet och utan att göra precis. En korrekt kravanalys. Så att det skulle vara lite intressant att se motsvarande siffra för där man faktiskt har följt en innovationsprocess som är beprövad. Mm. Mm. Ja. Apropå det, så har du tittat på 3M, mindre mining. Nej. De har alltså flest artikelnummer i världen, då. Det vill säga de har alltså mest produkter då i vardagsprodukter på marknaden, både för slutkonsument och business. Mm. De har en open innovation process som säger att på en viss managementnivå så måste du sätta av 20% av den här arbetstiden och bara skriva ner idéer inom dina områden. Sen träffas de i en open session den femte, var sjätte vecka eller varannan månad där alla presenterar sin idé, och då harmonerar de ofta ihop med andra lösningar också som har en ny idé. Så det är exakt det du pratar om. De har en tydlig innovationsprocess där. Ja, precis. De skapar en kreativitet som du pratar om. Och jag tror att vi behöver ha en innovationsprocess. Det är det jag brukar föreläsa om faktiskt. Hur man lägger upp den här processen, hur man kan organisera sig. För att det är ju så att vi kan inte lita på att folk ska vara innovativa när de har så mycket annat att göra med sin tid, oftast. Vi måste vara tvåhänta i en organisation. Det kallas för att vara ambidexter. Med ena handen så måste vi göra vår verksamhet, förstås. Patienter ska få vård och brukare ska bli nöjda, olika saker. Vi ska ha hög kvalitet i vårt arbete med den här handen. Och sen med den här handen så ska vi försöka göra grejer inför framtiden, för den är också med sig vissa utmaningar. Skattepengarna kommer att sina och befolkningen kommer att åldras och sånt där. Vi måste förändra oss, eller hur? Problemet är att de här två händerna krockar med varandra hela tiden. Om jag ska lägga tid och energi på den här handen, då kommer jag efter på någonting som jag egentligen mäts och belönas på. Så visar det sig att vår planeringshorisont också som människor, så visar det sig att vi är helt enkelt kalibrerade att prioritera sådana saker som är viktiga här och nu. Och det är den handen. Medan innovation, det är viktigt först sen. Den handen, då viker den ner sig. Och därför så behöver vi ha en ganska så tydlig process som man förstår och vet hur jag ska göra egentligen. Om jag har en idé, det ska vara solklart för oss hur man ska göra. Okej. Men när det kommer till kreativitet då, så skulle jag påstå att det är egentligen ett verb. Där man ska göra grejer i en viss ordning. Och en grej som ni ska göra först då, det är att ni ska alltid ta för vana att generera många idéer först. Och så ska ni vara okritiska kring de idéerna då. Och sen ska ni vara kritiska. För att det verkar som att vi har ett system i huvudet som man kan typ popularisera som att antingen så säger vi go eller så säger vi no go. Och hjärnan är liksom kalibrerad på så sätt att no go nästan alltid vinner, helt enkelt. Vi är i stort sett alltid skeptiska inför nya saker. Och det är ganska bra att vi är det också. Därför att annars så skulle vi vara naiva och vi skulle förmodligen inte överleva så bra om vi skulle hela tiden hoppa på det nya. Så att det är bra att vi är skeptiska. Men det där ställer till det för oss då, när vi ska vara kreativa. Därför att då är det så att, jag vet inte om ni någonsin har skrivit en uppsats eller en rapport. Och så blir det liksom, det är så svårt att skriva, för att man hela tiden försöker, det en hand vill skriva vidare och den andra handen vill rätta det som har skrivits hela tiden. Så man håller på så här. Och det är ju, då har man alltså blandat de här två systemen. Det genererande systemet och det kritiska, skeptiska systemet. Så tricket är faktiskt att skilja på de här två processerna då, systemen. Så när jag skriver nu, så försöker jag, det är inte lätt kan jag säga, men jag försöker att skriva så dåligt som möjligt. Att jag bara, nu fasen ska jag bara skriva här. För min kritiska part av min personlighet, han är väldigt stark. Väldigt stark. Jag måste hela tiden kämpa mot honom så här. Då har jag så här kommit på att
om jag bara så här accepterar att det första utkastet nu på den här boken jag skriver, det här kapitlet jag skriver, det kommer vara dåligt, men jag måste skriva det ändå. Kan du acceptera det här kritiska, Leif? Ja, det kan jag nog göra. Tror det. Och då skriver jag liksom det där utkastet först, och sen så får min kritiker gå loss på det, och då blir det förstås mycket bättre. Då kommer jag längre framåt, och det blir bättre också. Så att försök att vara okritisk mot era egna tankar alltså. Och sen ska ni vara jättekritisk. Ni skriver ner en massa saker okritiskt, och sen så går ni tillbaka, går över det med maximal skepticism. Så blir det någon slags evolutionär process då, där bara de bästa idéerna överlever i er egen kritik. Också bra att be om feedback. Vi tenderar att ha ganska mycket prestige kring våra egna idéer. Att vi tänker att det är de bästa som finns. Det kan inte finnas bättre idéer än de jag har tagit fram och så vidare. Men det där är ju helt enkelt en tankevurpa som man behöver ta sig förbi. Släppa på den prestigen helt enkelt. Och be om feedback. Och vara beredd att tänka om då. Och det kan jag säga att jag får lära mig hårt i akademin. För där, då kommer man till sin handledare. Jag hade Michael Mumford som handledare i USA. Och han är en av de bästa ledarskapsforskarna i världen, kanske topp 3 ledarskapsforskare. Och då kommer jag med mitt projektförslag här. Och så läser han det liksom, och så bara reboot. Du får tänka om. Vi ses nästa torsdag typ. Jaha, okej. Okay. Ja. Men det blir ju mycket bättre också. Mycket bättre. Bara för att jag liksom får göra om då. Så att kreativa idéer är inte perfekta från start. Det är ett verb. Vi måste tänka om. Vi måste faktiskt ta fram många idéer. Och sen så måste vi välja ut då. Det är det vi ska göra. Nästa myt då. Det är att kreativa idéer bara kommer till enskilda speciella människor. Läs genier. Eller talanger, eller man ska säga. Och här har vi en sån person. Han heter Edison. Och alltså, jag vet inte varför liksom media och böcker hela tiden envisas med att attribuera han som glödlampans uppfinnare. För det är inte han. Han uppfann inte glödlampan. Han var forskningsledare för ett stort, stort laboratorium. Världens största vid den tiden heter Menlo Park. Så ser det ut. Och det laboratoriet skulle växa till ungefär 2 kvarters storlek. Bara en massa forskare. Det här är faktiskt Facebooks nya lokal. kanske inte just dem då. Men området är väldigt klassiskt i Silicon Valley då. Så här har vi lite bilder. Några gubbar. På den gamla goda tiden när man hade hatt och hipsterskäggad man fortfarande kanske. Så jag ser ni vilja jobba här? Ser det ganska mysigt ut. Ja, men typ så här liksom. Och han förstod det här med att det är inte så att enskilda individer kommer med idéer, utan man får idéer i grupp väldigt mycket nu för tiden. Kommer du ihåg Kay Mullis? Man ansåg att han, hela forskningsgruppen borde få Nobelpriset, inte bara han. Så att vi behöver ha mångfald i gruppen. Det är det som gör att att en grupp faktiskt blir bra på att ta fram idéer. Och det finns det 2 typer av mångfald. Demografisk mångfald och funktionell mångfald. Demografisk mångfald har i stort sett noll effekt på innovation. Och jag nämner det bara för att det är det första man tänker på när man läser mångfald. Att det ska vara olika etniciteter och kön och sånt där. Men grejen är att det har en nolleffekt, och det är därför att man kan inte, alltså det finns liksom inga större skillnader mellan män och kvinnor i hur vi tänker. Och därför så finns det inga, därför så blir det så att om man blandar män och kvinnor så kan man inte förvänta sig att det händer så mycket heller. Så är det bara. Det är ingen större skillnad på hur 20-åringar och 50-åringar tänker heller. Alltså blandar vi 20-åringar och 50-åringar, de tänker likadant, då blir det likadant.
Så det finns ingen, det finns en nolleffekt. Sen finns det man kan ha andra anledningar till att satsa på just demografisk mångfald, naturligtvis. Andra fina anledningar, men just när det kommer till innovation så är det ganska låg effekt. Däremot så är det så att med funktionell mångfald så finns det en kurvilinjär effekt. Och vad är egentligen funktionell mångfald? Jo, det är alltså att när man blandar upp olika typer av kompetenser i gruppen. Alltså att man har en etnolog, man har en psykolog, kanske man har tekniker, designer, grafiker och vad det nu kan vara. Liksom. Den typen av mångfald. Och anledningen till det är... Vad betyder KSA? Just det, precis. Knowledge, skills, abilities. Kunskaper, färdigheter, förmågor. Och den här kurvilinjära effekten, det här är ju alltså upp- och nervänd mun då. Det är en kurvilinjär effekt kallas det för. Så att ju mer kunskaper, förmågor och färdigheter det finns i en grupp, desto sämre blir innovationsförmågan. Utan man behöver hitta någon slags sweet spot här i mitten. Jag ska förklara hur det här ser ut då. Om det finns alldeles för lite olika typer av kompetenser i en grupp, alltså här, då är också gruppens innovationsförmåga låg. Och anledningen till det är att vi har inte nog med olika typer av kompetenser i gruppen att välja ifrån. Det är för få prickar att dra linjer mellan, om ni förstår det här. Den samlade poolen av olika typer av kompetenser, erfarenheter, kunskaper och sådana grejer, den är för låg. Så vi har låg möjlighet att komma på de här bra idéerna här. Och sen är det så att om den här gruppen blir för spretig här, då är det andra saker som sjunker. Då är visserligen poolen av tänkbara olika typer av kompetenser ganska bred. Men det är något annat som händer. Vad är det som händer då, tror ni? Det är ingen fungerande kommunikation. Precis. Kommunikationen bryter samman. Samarbetet bryter samman. Så att då hamnar man här. Och det är en intressant grej. Så att det finns en sweet spot här någonstans i mitten. Jag skulle tänka mig, det finns annan forskning på just gruppstorlek då. Att gruppstorleken ökar innovationsförmågan upp till typ 12 medlemmar. Sen så är det liksom en ökande kurva upp till 12 och sen så liksom är den inte särskilt mycket bättre. Så runt 10-12 skulle jag säga, 8-12 max för en grupp då. Och de ska helst ha olika typer av kompetenser. Sen kan man ju naturligtvis, om man är en bra projektledare, Då kan man liksom lyfta den här punkten om man vill. Så att gruppen, trots att den har väldigt hög funktionell mångfald, så kan den ändå vara innovativ. Och det är att man till exempel är väldigt tydlig med att i den här gruppen, ja, då har vi olika kompetenser och vi ska förvänta oss att det kommer att bli lite hårdare debattklimat och att det kommer att gå lite trögare att komma framåt, för att vi måste tröska oss igenom liksom problemet. Och på så sätt man kan jobba med kommunikationen i gruppen för att liksom lyfta här om man vill. Så det är inte kört liksom, men det är upp till projektledaren ganska mycket. Det finns en studie som publicerades av SOMEC 2006 som gick igenom precis där. Om ni är intresserade, jag kan skicka en till er hur det funkar. Det är projektledarens roll i liksom i gruppen med låg kompetens och med hög kompetens. Och samma sak här. Om gruppen är väldigt lika varandra, det är samma kompetens i gruppen, då kan projektledaren göra aktiva saker för att få gruppen att ta in ny kunskap och så aktivt försöka få gruppen att diskutera och bryta perspektiv mot varandra och sådana grejer. Så det går att göra, det går att lyfta den punkten också om man är en bra projektledare. Bra, nästa myt kommer från den här mannen, eller han och hans gelika kan man säga. Han var en poet på 1800-talet och han har gett upphov till det som kallas för den romantiska myten kring kreativitet. Alltså att man måste vara så himla inspirerad, att det ska vara fritt och ostyrt och liksom den typen av grejer. Och här har vi
inspirationsmyten då. Alltså att man måste vara inspirerad för att kunna bli kreativ. Och det är oerhört osant faktiskt. Eller man är inspirerad medan man är kreativ, kan man säga. Men det är inte så att inspiration skapar kreativitet på något sätt. Och grejen är att det finns en målare som heter Chuck Close. Han säger att inspiration is from amateurs. Vi andra dyker upp på jobbet och sätter igång. Och det är det som är hemligheten bakom mycket av liksom innovationsförmågan i bra företag. Det är att de har rutiner som stöttar innovation. Som man kan använda sig av som medarbetare. Annars, vad händer då? Vad händer om man inte har rutiner? Då viker innovationsdelen ner sig hela tiden. Eftersom vi måste ha det. Det här är ju trots allt verksamheten, den är det viktigaste. Så vi måste ha rutiner som stöttar. Då tänker jag, är Google en sådan arbetsplats? Ja. Eller är det bara en myt också? De kallar det för 50% kaos, 50% struktur. Mm. Så de har rutiner som stöttar innovation. Men man får också väldigt mycket egen frihet då, att starta upp nya initiativ och projekt och sånt där. Om man tittar på, det kom ut en jättebra bok för några år sedan, 2015, som heter The Daily Habits of Highly Creative Artists, som tittade på, de här konstnärerna som vi tror är så himla fria i tanken och så här. De flyter, de har på sig särk och de har penseln i handen, så här flyter de över sin ateljé så här liksom bara. Och så tittar man på, vad gör de egentligen på dagarna? Och så visar det sig att de har väldigt starka rutiner för när de jobbar och när de inte jobbar. Så typ Hemingway, han gick upp klockan 6 på morgonen. Och så drack han ett glas apelsinjuice. Och så gjorde han det och sen så... och sen så heter det, så skrev han fram till 12 ungefär. Det var hans dag. Och han gjorde det oavsett om han kände sig motiverad eller inspirerad eller om det regnade ute eller vad det nu handlade om. Det var det han gjorde. Stephen King säger att creativity starts at 9 o'clock. Det är hans rutin. 2000 ord skriver han. Sen är det klart för dagen för honom. Min favoritförfattare Joseph Heller, som har skrivit boken Bra, Guldstjärna, det är min favoritbok nämligen. Han hade ett dagsjobb, så han jobbade heltid, dagen på posten, kom han hem, fick han middag av en jättesnäll fru på den tiden, hemmafru, 50-talet. Och så skrev han på sin bok mellan 8 och 10 varje kväll. Det tog honom 8 år att färdigställa moment 22. Snacka om att ha ihärdighet och att ha rutin för när jag ska skapa, när jag ska vara kreativ. Oavsett när jag känner för det, så ska jag ha den rutinen. Det är det som är så bra med rutiner. Det kom ut en bok som heter Willpower av en psykologforskare, Roy Baumeister. Skitbra bok. Där han liksom visar den boken att rutiner gör arbetet mycket enklare för oss. Vi slipper lägga massa energi på att bestämma oss för om vi ska göra arbetet eller inte. Och här är det perfekta exemplet. Tandborstning gör ni varenda kväll, eller hur? Tar det energi att borsta tänderna? Är det jobbigt? Nej. Det är för att det är en rutin, eller hur? Hur är det med tandtråden då? Sådär. Måste ni komma överens med er själva hela tiden om när ni ska använda tandtråden och säga, nu jävlar på måndag, då ska jag börja med tandtråd igen. Tandtråden är mycket svårare att faktiskt göra, skulle jag säga, eftersom det inte har en lika stark rutin kring sig. Då måste vi hela tiden köpslå med oss själva kring när vi ska göra det och när vi inte ska göra det. I alla fall är det så för mig. Och rutiner är så himla viktiga då, därför att
alltid när vi går in i nya projekt, när vi ska ta ett initiativ kan man säga, för att driva en idé i en organisation, då kommer vi att köpslå med oss själva. Så kommer vi titta på, vad är det jag egentligen vinner på det här? Vad är det jag potentiellt förlorar också? Det här kallas för expectancy theory, en psykologisk motivationsteori som är väldigt bra, tycker jag, enkel att förstå. Man har också sett hur det här funkar i just kreativitetsområdet då. Det finns betydande kostnader för oss om jag skulle vara medarbetare och ha en idé som jag vill faktiskt driva, eller som ta initiativ kring. Då kan jag räkna med att ta tid från annat. Det är de här två händerna, förstås. Det finns annat som jag ska göra med min tid, som jag kommer efter på. Och faktum är att när ni valde att komma hit idag, 1,5 timme föreläsning med Leif Denti, då på något sätt så tror ni då att den här 1,5 timme den är så pass mycket värd att jag kommer efter på annat jobb som jag faktiskt ska göra. Det är så ni tänkte egentligen. Och så kommer jag, så tänker man då, det tar tid för annat om jag ska driva idéer, så att ja, så är det bara med kostnad. Det kan vara så att det finns för höga trösklar, så att jag måste göra en massa grejer innan det där som jag faktiskt tänkte göra, alltså pitcha idén. Jag måste ta reda på, vem ska jag gå till? Finns det pengar någonstans? Jag har hört talas om att det finns en slags fond någonstans, jag har ingen aning om vart det finns. Jag kanske ska logga in på IT-system med lösenord som jag glömt bort. Och sådana grejer. Massa trösklar som gör att vi kommer inte igång. Det tycker jag är ett ganska roligt begrepp inom psykologin som kallas för aktiveringsenergi. Men nu talas om det begreppet. Ett av mina favoritord. Då. Som har att göra med att alltid när vi ska göra någonting överhuvudtaget så kommer vi att behöva lägga in en viss energi för att få det där gjort då. Tänk er att ni ska dammsuga och så vet ni att ni måste dammsuga, men dammsugaren står längst inne i garderoben. Det är för att ni har en partner som gillar att packa och organisera garderoben på så sätt. Så ni måste slita ut dammsugaren ur garderoben då. Sen så vet ni att ni måste byta dammsugarpåsen också. Och så vet ni inte vart dammsugarpåsarna ligger. De är någon annanstans. Blir det dammsuget då? När det är på det sättet? Nej, eller snarare sannolikheten minskar ju ganska radikalt. Och det är ju för att ni är 3 steg bort från det ni egentligen vill göra. Ni vill dammsuga, men ni måste ta reda på vart, om jag har dammsugarpåsar, måste slita ut garderoben, jag måste byta påse också. Okej? Okay? Bara de här 3 stegen gör att det blir för höga trösklar helt enkelt för att dammsuga. Och så brukar det ofta vara i organisationer när en medarbetare eller en chef ska ta det här initiativet och pitcha en idé. Jag måste göra en massa grejer innan jag kommer till det jag egentligen vill göra. Ta reda på vem jag ska gå till, ta reda på vart jag ska logga in till det här IT-systemet, vad det ens heter. Måste jag fråga någon person vad IT-systemet heter för att kunna veta det, och sen ska jag hitta mitt lösenord till det och så. Ja, men ni vet, massa grejer. Och det handlar ju förstås på kostnadssidan då. Sen ska det vara så att vi är rädda att misslyckas också med våra projekt, om det skulle bli ett projekt. Att jag skapar mig ogillanden. Folk som ogillar vad jag gör och vad jag står för. Att jag går miste om befordransmöjligheter kanske med chef, eller om man jobbar i en viss stad jag tänker på just nu, så är det väldigt lätt att få sparken som chef om man klantar sig på något sätt. Och det är ju naturligtvis ingenting som vi är intresserade av, att vi vill inte ens riskera att få sparken, så det hamnar direkt på kostnadssidan där. Men det finns naturligtvis vinster, jag får göra skillnad. Jag håller för sant att vi alla människor vill göra skillnad. Att vi vill se den här skillnaden hos våra brukare, hos våra medborgare.
hos våra medarbetare. Jag får använda mina kunskaper på ett nytt sätt. Kanske det jag tyckte var roligt att göra på universitetet eller liksom något, jag vill utvecklas åt ett visst håll. Och det blir meningsfullt att jobba när jag får jobba med utveckling och förändring. Så det är klart att det finns vinster. Men jag skulle säga att problemet är här att i de allra flesta organisationerna så väger den här skålen över. Det är det som gör att vi inte kommer igång helt enkelt. Det finns för mycket kostnader för oss. Vi orkar inte hålla på och ta reda på alla de här trösklarna. Och jag vill, även om jag skulle orka ta reda på de här IT-systemen, inloggning och allt vad det nu kan vara, liksom, så vill jag inte riskera att jag får en kalldusch personligen om jag skulle misslyckas. Så att egentligen är det så att jag tror faktiskt att om det är någonting som man ska göra så är det att jobba med den här vågskålen. Det här är grejer som folk redan har. Ni behöver inte övertyga människor om att det finns att det är meningsfullt att jobba med innovation och kreativitet. För man medarbetare ser redan det. De vet redan vad de vill göra. Det är bara att det finns betydande kostnader som gör att det helt enkelt man orkar inte komma igång. De enda som orkar kallar vi för ett speciell sak. Vad är det vi kallar dem? Duracellkaniner? Nej. Det har någonting med förbränning att göra. Katalysator. Eldsjälar, precis. För eldsjälar så är det så att den här kostnadssidan, jag vet inte hur de gör det, de kanske bara liksom skiter i det. Sådär. Men de är villiga att stånga sig igenom den här typen av trösklar. De är villiga att ta personliga risker. Men det är inte vi flesta. Så att vi behöver ha strukturer, processer som vägleder oss genom innovations den här djungeln då. Nästa myt handlar om att kreativt arbete måste vara fritt och ostyrt. Och det är lite det här som vi pratade om utanför boxen och sånt där. Det är faktiskt väldigt svårt att... Jag jobbade med en kommun förra året. De hade 800 medarbetare. De hade en sån här idélåda. Och jag gillar att liksom tänka och prata om idélådor eftersom de absolut inte funkar så ofta. Så de hade 800 medarbetare och det var en sån här typ av idélåda. Liksom alla idéer är välkomna. Kring allt, liksom. Hur många idéer tror ni att de hade fått in i den här kommunen på ett år? 800 medarbetare. Det måste ju vara några tusen idéer ändå, eller? Fyra? Tre? Okej, 20 hade de fått in. 20 idéer. Det intressanta är då liksom att om man ställer upp alla 800 medarbetare på linje så här, så kan man räkna liksom 1, 2, 3, 4, 5 upp till 40 och så här. Du hade en idé om året. Och så 1, 2, 3, 4, alltså nästan 40 då. Du hade också en idé, en stycke. Och det finns ett problem med den här typen av idélådor då. Och det är att för det första så är det väldigt, väldigt svårt att få idéer som jag tjatar om hela tiden. Om allting är möjligt. Utan vi måste bli styrda på något sätt i tanken. Och det finns en forskare som heter Teresa Amabile. Som säger att creativity above constraints, helt enkelt. Vi behöver ha någonting i bakhuvudet. Vad är det jag ska egentligen få någon idé kring egentligen? Och här har vi ett exempel från ett företag då, som jag tycker är väldigt bra. Exempel. To organize the world's information and make it universally accessible and useful. Vilka är de här? Ja, bra fråga. Eller bra gissning, men det är inte de. Google är det. Så är det så att man är ingenjör på Google, då vet man, det här hamrar de in i bakhuvudet på ingenjörerna. Det är det här du ska få idéer kring på olika sätt. Använd teknik, ny teknik för att organisera information. Och på så sätt så har man kommit på de här grejerna som Google kartor till exempel. Det är information som har organiserats och gjort tillgängligt för publiken då.
Gmail är en sån grej. Ja. Men de har ju ett kommersiellt filter över den här informationen också. Fick jag sätta av? Ja, med träff. Alltså att de som betalar kom högre upp i träfflistan. Så det blir väl en kommersiell hierarki av informationen. Som ja, så blir det precis. Men också för att få rätt medarbetare att skapa den här innovationen i Google och tills det kommer idioter och sen när det har inte pengar för. Så de är värdegrund i botten också. Mm. Alltså, går du dit och söker som ingenjör så har du ofta en viss uppfattning vad du tycker och tänker om livet i övrigt. Mm. Alla människors lika värde etc. etc. Det är ju totalt skilt från Microsoft som bara är rent kommersiellt styrt och unicorn-tankar. Så att, själva plattformen för att få lov att ha den här kreativiteten i Google gör att rätt person söker sig dit också, man kan säga så. Precis. Jag har också sett i min egen forskning på Sahlgrenska faktiskt att när man börjar jobba mer om innovation, då har jag varit och tittat på barnakuten där specifikt, så söker sig folk till barnakuten så att man får en så här gratis employee branding effekt då. Medarbetarna där rekommenderar in sina kompisar att jobba hos oss och så vidare. Ett annat, tycker jag, en myndighet som har lyckats väldigt bra med sin färdriktning i sin box, det är Skatteverket. De har ju haft det här, det ska vara lätt att göra rätt. Så man har varit väldigt tydlig med, man har hamrat in den i huvudet på folk. Låter så negativt när jag säger det, men man har upprepat det väldigt många gånger. Så att, ja, om du har en idé, då är det det som ska, vi ska, det ska leda fram till att det ska bli lättare för medborgarna i Sverige att göra rätt. Och man ska undvika den här känslan i magen av att man är på nåder när man ringer till Skatteverket. Sådana saker. Jag tycker de har lyckats jättebra. Så att här kommer take away, liksom, vad skulle ni kunna använda för slags färdriktning, hur skulle ni kunna definiera boxen bara, så att det blir mycket enklare för medarbetarna och er själva att ta fram de här idéerna. Men ni vinner också en annan grej, och det är att det är mycket lättare att säga ja till idéer som kommer upp och säga nej till saker och ting som är, som inte, som hamnar utanför den här färdriktningen. För att av de här 20 idéerna som den här kommunen fick i sin idélåda, gissa hur många som fick ja. Noll. Och det är ett väldigt effektivt sätt att berätta för hela organisationen att här vill vi inte ha era idéer. Vi vill ha era idéer i idélådan, men vi kommer inte göra någonting med dem. Och ni måste göra det enkelt. Ni måste göra det förutsägbart, skulle jag säga, för den personen som kommer med en idé, att det finns en chans att få ja. Och grejen, vad det kan göra enkelt för dig själva då, det är att helt enkelt smala av väldigt mycket, typ en sån här grej. Där medarbetaren förstår redan innan idén uppkommer att jag kan, det finns en chans att få ja, för det är den riktningen som önskas. Om jag kommer med en annan idé, då är det en annan riktning, oönskad riktning, då får jag förmodligen nej också. Så liksom kan man kalibrera in förväntningarna där. På barnakuten, det jag har varit forskat, det är alltså, det är den här typen av constraint, så här. Alla idéer som minskar slöseriet med patienternas tid. Så det handlar väldigt tydligt om att man vill försöka snabba på processen från att föräldrar och barn söker in i barnakuten till att man kommer därifrån. Och man har jobbat under 2 år med det här. Man har slashat 20%, 22% till och med. Men så 50% har bara kuttat av den tiden. De har varit väldigt framgångsrika med hur de jobbar. De jobbar väldigt strukturerat, väldigt bra processer. Ja. Nu har vi pratat lite om tidspress. Intressant graf. Förmodligen är det en sån här kurvlinjär effekt av tidspress också på innovation. Om man har för lite tidspress, man har alltid i världen, då blir det ingenting. Då blir det väldigt lite gjort. Men om man har för mycket tidspress så klarar vi inte av det, då chokar vi. Så det gäller att hitta en slags guldlockszon här av
optimal tid. Det är absolut inte liksom bara, det ska vara 0,5x enheter av tidspress, det går inte att säga, men det är ganska bra med tidspress generellt sett för innovation. Nästa myt, kreativt arbete är kul. Och ni kanske har sett den här. Alltså att i mitten ungefär så börjar man ifrågasätta sig själv. Och det är ju för att vi ska lösa problem som vi inte har stött på tidigare. Vi kan inte använda vår erfarenhet för att liksom lösa problemen. Så vi kommer att hamna mer och mer. Vi kommer borra oss djupare och in i kaninhålet. Och så kommer vi att få stöta på mer och mer problem. Och så kommer vi börja tvivla på oss själva. Och det är bara så att så här är det alltid för i kreativt arbete. Det är alltid den här typen av svackan som inträffar. Och det gäller bara att förstå att det är så. Acceptera det kommer med paketet helt enkelt. Här har vi min goda vän och kollega Martin Kryger. Han säger, det största självbedrägeriet är att tro att du slipper ångest när du blir erfaren. Det gäller för nästan alla yrken och arbetsuppgifter, förutom kreativa yrken. För att vi är ständigt ute på nya vatten. Vi har ständigt nya utmaningar. Jag läste för en bok nu som där författaren kopplar ihop att vara kreativ med att vara chef. Det är också det här, man är hela tiden utmanas på nytt. Och det är ganska intressant på så sätt. Han säger också att det är bara en känsla. Du blir rädd för den rädslan i sig. Men det kan inte skada. Du kan andas alldeles utmärkt. Men det jag tycker är viktigast då, det är att han säger att det är ett adelsmärke för kreativa personer att orka vara kvar i den känslan. Och bara inse att det är någonting som hör med processen och jag ska ta mig förbi det här. Det brukar jag göra. Så det är bara det gamla vanliga ångesten helt enkelt. Så att här har jag lite så här, kanske tips på hur ni klarar den här svackan. Inse att du är i svacka för det första. Känn efter och sådär. Prata med någon. Det kan vara er partner eller en bra kollega kanske. Försök något av det här. Försök att undersöka problemet igen. Har vi fel definition av problemet? Och det, där kan man jobba väldigt mycket. Nu kommer jag inte gå igenom det. Jo, det kommer jag förresten. Kanske. Ja. Men man kan jobba väldigt mycket. Man kan hitta väldigt mycket nya vinklingar på sitt arbete om man tittar på problemet igen. Till exempel en kommun. De hade problem att rekrytera socialsekreterare. De sa så här, vi måste ha 10 socialsekreterare, men det är ingen som vill komma ut till oss för att vi är en sån här bruksort som man flyttar ifrån. Så det kommer inga nya socialsekreterare. Då. Och då var ju, om det är problemet, vi måste hitta socialsekreterare. Då blir det liksom så här, men då ska vi åka ut till universiteten och försöka ragga dem där och vi måste marknadsföra oss mot socialsekreterare. Eller hur? Det är det som man hamnar i på något sätt. Men man kan ju också titta på problemet igen. Så kan man titta på, vad gör egentligen en socialsekreterare med sin tid? Skulle det vara så att vi skulle kunna rekrytera assistenter till socialsekreterarna som sitter och antecknar och gör administrativt arbete? Kanske vi kan dubbla våran liksom effektivitet, om man säger, av de befintliga socialsekreterare vi har. Bara genom att man gör om själva rollen som man förväntar sig av sina befintliga socialsekreterare. Då har man liksom kommit ur problemet helt plötsligt. Prata med en kollega naturligtvis. Det här kan ni göra också bara för att liksom försöka komma vidare. Ta fram en massa dumma grejer med vetskapen då att det är ganska dumt det ni kommer att ta fram. Men bara för att liksom få någon slags progress. Gör ny research. Finns det någon annan organisation som har löst det här problemet som jag sitter med? Kan jag ta erfarenheter utifrån Danmark, USA kanske? Mm. Är det någon annan som jag kan lära mig av? Och ibland måste man faktiskt gissa också. Tyvärr är det så.
För att innovation är när vi ger oss ut på okända vatten. Vi kan inte ha 100% säkerhet. Det är bara så. Vi måste gissa. Vi kan gissa bra, vi kan gissa dåligt. Och det är faktiskt ganska svårt att veta. En bonusmyt då, som inte stod med i det här utbildningsmaterialet, i den här broschyren som vi har fått läsa. Där barn skulle på något sätt vara mer kreativa än vuxna. Och det har man liksom... Jag vet inte hur det här har startat, men Picasso till exempel har sagt att barn föds med 100 språk och berövas 99. Kanske ni har hört. Så det finns en uppfattning om att skolan då fördärvar våra kreativitet. Och visst är det så att barn, de gör bättre ifrån sig på sådana här tester som bara testar originalitet, nytänkande. Alltså den här första punkten om idén är ny och hur ny den är, typ raketmotor till Mars och sådana grejer. Till exempel Torrens test of creative thinking. Då ska man alltså använda, man ska komma på hur många olika sätt man kan använda en tegelsten på. Barn är bättre på att hitta helt unika sätt att använda en tegelsten på. Som en så här begravningsvagn för en Barbie-begravning till exempel. Men problemet är ju då, som ni kanske förstår, att barn är mer eller mindre värdelösa på de här två andra benen. Alltså barn har ingen uppfattning om vad som är värdefullt och nyttigt med idéer. Och de har ingen uppfattning om vad som är genomförbart heller. Ja. Det är väl en frukt av alltså att vi är påverkade av vad vi har lärt oss innan. Och det är det som barn då inte har. Nej, precis. De är oförstörda. Barn är på ett sätt oförstörda eftersom vi... Det är ju att vi använder våra två system, go och no-go. No-go-systemet tänker på liksom, vad är det vi har, vad vet vi sedan innan, vad har vi för erfarenheter, vad skulle kunna funka. Så vi vuxna låter no-go-systemet påverka vårt go-system då. Och vad vi har lärt oss idag, det är ju att ni behöver ju också skilja på det där. Så att om ni vill då först vara barn, först komma på mycket grejer, nya grejer, och sen vara vuxen när ni ska utvärdera grejer. Låt inte de här två systemen blandas. Ja. Men jag tänker på det, det finns ju en undersökning, nu är jag väldigt selektiv när jag säger det här, men apropå det som sa här, att barn har ju vågat vara nyfikna, ja, lite spärrade. Man har ju faktiskt frågat vuxna personer och femåringar, ja, om du fick ett tredje öga, vad skulle du använda det till? Ja, just det. Och vi vuxna säger till 98% att vi sätter det i nacken för att se vad vi har bakom oss. Ja. Ungarna sätter det på pekfingret för att de vill undersöka och titta överallt. Titta runt här. Det kallar jag kreativitet i alla fall, men det är väldigt subjektivt. Ja, det är kul. Ja. Just det. Ja, men så det här kan ni glömma bort. Nej, men ni kan använda barn, använda era egna barn kanske. Men då måste vara medvetna om att barn har bara den här första grejen, nytänkande, originalitet. Och sen så får ju ni då undersöka om det var värdefullt eller inte. Det här hinner jag faktiskt inte gå igenom. Men jag tänkte gå igenom det här istället, det är mycket mer intressant. När ni ska... Vi går in på liksom det, vad kan man säga, tips och tricks-delen nu. Så får ni med er lite sådana saker. Någonting som är väldigt viktigt i grupper, det är att man uppmuntrar debatt, mer debatt än vad ni kanske är vana vid. Och det är för att vi behöver en grupp, har en viss pool av olika kompetenser, kunskaper, färdigheter, perspektiv, erfarenheter, eller hur? Men ofta så är det så att den här poolen inte kommer fram ordentligt. Kanske för att vi är ovanligt, som svenskar, ovanligt intresserade av att komma överens med varandra. Så att man helt enkelt liksom glider åt ett och samma håll, och sen så blir det lite som bara åker i gruppen på en tangent, så lämnar man alla tänkbara andra lösningar bakom. Så en grej som ni skulle kunna göra för att öka debattnivån då, det är att hela tiden be människor att ta in nya kunskaper. Alltså att man får göra någon slags läxa helt enkelt innan ni sätter er i ett möte. 10 minuter,
Vad skulle ni kunna göra? Finns det någon annan organisation, danskar, finskar, som har löst våra problem? Eller kanske i någon Stockholms kommun eller något sånt där. Bara för att liksom ta in de här nya kunskaperna. För det är så viktigt att vi har den poolen av information. Ja. Det finns ju en massa sociala barriärer i grupperna. Om chefen sitter med så vågar man inte säga sånt. Nej, precis. Har du någon tips runt den grejen hur man organiserar det? Jag skulle säga att chefen är den som sätter ribban för hur gruppen diskuterar. Så att det är det som är så viktigt med ledarskap då. Men även om chefen är med så gäller det att man som gruppmedlem också försöker pusha klimatet mot ett mer debattivt klimat då. Men för att göra det, då måste man vara extremt ödmjuk själv. Då kan man inte vara den här personen som tycker rätt sak och som kör på sin egen linje. Utan man måste hela tiden vara ödmjuk. Man trycker på med en åsikt, sen backar man. Sen trycker man på igen, sen backar man hela tiden fram och tillbaka. Var ödmjuk med det. Det skulle jag säga är ett bra sätt som gruppmedlem att försöka öka debattklimatet. För då förstår andra gruppmedlemmar att okej, Leif han vill gärna liksom diskutera saker, men han är inte oresonlig heller. Så att jag kan också faktiskt trycka på sådär. Det finns en studie som jag har glömt bort namnet på just nu, men den är väldigt kul. Det var forskare som tog in två grupper i sitt labb då. Eller många grupper, men de delade upp grupperna i två läger då, så att säga. Till den ena gruppen så sa man så här: ni ska ha debatt, ni ska försöka liksom dela med så mycket som möjligt av era perspektiv, era erfarenheter när ni ska lösa den här uppgiften. Och till den andra gruppen så sa man så här att ni ska alltid ha konsensus. Det ska vara smidigt, det ska kännas bra klimat som det är. Och grupperna fick i uppgift att lösa ett problem, och det var att hur ska universitetet bli av med sina betyg? Vad ska ersätta de betygen? Vilka tror ni hade bäst förslag? Var det debattgrupperna eller var det konsensusgrupperna? Ja, såklart. Inga kuggfrågor. Ja. Vad säger man om det här med att man liksom ska förbereda gruppen på att det här som gäller? Mm. Jag tror det är viktigt att rama in. Ja, men det är viktigt att rama in liksom. Ni säger så här: alltså shit, kanske inte du, men jag säger det. Shit, det vi ska försöka lösa nu, tackla det här problemet, det är så svårt. Så vi måste verkligen ha så många perspektiv som möjligt nu. Det är viktigt att vi verkligen får upp allting på bordet, säger du. Så att du ramar in att uppgiften i sig är så pass konfigurerad eller så svår. Så därför så ska vi försöka dela med oss så mycket som möjligt av våra idéer, åsikter och sådär. För att skapa förmodligen den här acceptansen då. Men den här studien då, att debattgrupperna var mest, hade bäst förslag då, var intressant. För att när forskarna själva frågade grupperna, vad tror ni om era förslag? Vilka grupper tror ni trodde hade bäst förslag? Var det debattgrupperna eller var det konsensusgrupperna? Konsensus. Ja, det var konsensusgrupperna. Så att det här betyder att det finns en illusion som går ut på att bara för att vi upplever att processen gick så himla bra, så tror vi automatiskt att vi har nått fram till den bästa lösningen också. Men det är en illusion. Vi måste förstå att det ibland så ska det vara lite kärvt. Och det är det som, alltså man kan prata mycket om akademin och hur akademin är organiserad, men jag tycker det som är så bra med akademin är att man får lära sig väldigt tydligt att man har fel oftast, att det finns andra människor som också har kompetens, och så debatterar vi med varandra och så kommer vi fram till någonting nytt där. Det funkar väldigt bra i akademin, skulle jag säga. Ni har talat om brainstorming, antar jag.
Sluta med brainstorming och börja med brainwriting istället. Brainstorming, det är ju när man sitter i en grupp. Ni ska aldrig sitta i en grupp och spåna idéer. Det är för att man är så lätt, det blir så lätt att man sticker iväg på en tangent. Så lämnar man liksom tänkbara alternativ bakom. Det är en gruppprocess där. Vad ni ska göra istället, det är att ni ska skriva ner idéerna, det första ni gör. 10 minuter, skriva ner. Och sen kan ni ha den här diskussionen. Sen då redovisar ni idéerna för varandra. Och sen har ni diskussionen om vad skulle kunna vara relevant här. Det är brainwriting. FN-delegationen, det är när man har en namnskydd framför sig. Och så får man leka liksom en intressent då. Man kan leka med, det är liksom, säg en skola då. Jag kan vara läraren, Ulrika, du kan vara föräldern kanske, vårdnadshavaren. Du får vara rektorn och sådär. Och så bara, det är på ett sätt att tvinga fram den här debatten. Och då ska man alltså argumentera starkt för sin egen roll då. Och det är väldigt roligt också att göra det här. Jättekul där. Ett bra sätt att få öka det debattklimatet. Hagelgeväret har vi pratat om tidigare. Det är ju att det är viktigt att ta fram många idéer och sen välja sin idé. Någon som gjorde det väldigt bra, det är Hemingway. När han skrev sin bok Farväl till vapnen, då var det så, han tog fram 47 olika slut på den boken. 47. Det är ganska bra rutet av Hemingway, och han förstod ju det här intuitivt att förmodligen är det så att det första slutet jag skriver är nog inte det bästa. Så jag måste hela tiden hitta på nya slut. Och sen valde han det bästa slutet. Och det är så man får Nobelpris förstås. Det är så man skriver ett slut som lämnar läsaren med den här ljumma, ni vet den här känslan man har i flera dagar efter man läst en bra bok. Så gjorde Hemingway. Det är ju normalt intelligenta, kan ju inte sortera 37 uppslag som har på slutet. Nej, det är svårt. Det är svårt. Men ni ska hålla, det är min sista slide då. När ni ska hålla, så att ni ska hålla en utvecklingsdag, så ska ni göra precis samma sak. Ni ska först fokusera in på något som kallas för divergent tänkande. Ta fram många idéer, håll inne på dömandet. Det ska vara helst ganska modiga idéer gärna. Bara för att försöka öka nytänkandet. Det är ingen fara. Och sen, därefter, så ska ni syssla med konvergent tänkande. Hur är det egentligen med, löser egentligen idén vårt mål eller vårt problem? Ni kan checka av de här tre aspekterna av en väldigt kreativ idé. Är det nytt för oss? Hur är det med nyttan? Finns det något sånt? Och kan vi genomföra det här? Och det är så här ni känner igen en bra idé. Ni kan pricka av, ni kan sätta ett poäng, 1-3, 1-3, 1-3, och sen kan ni räkna ihop så att ni får en, så här, en bra bedömning av idéerna. Jag skulle säga, lägg ungefär 2/3 av tiden här på den konvergenta fasen. Och anledningen till att man vill göra det här i, att man vill dela upp det på det här sättet, det är att vissa människor är rätt bra på att ta fram nya idéer, de är idésprutor. Och sen är det andra som är väldigt mycket mer bra på att vara kritiska och skeptiska. De tänker mer på genomförbarhet och sånt, som typ jag. Så att då vill ni inte blanda de här två, de här typerna av människorna i samma process, förstås. För vad händer då? Det blir en avsnittligt och döda varandra. Eller inte varandra, men man skjuter ner, förstås, idén. Så 1/3 där, 2/3 där. Okej, det var min föreläsning, och vill ni läsa mer om det här så har jag en sajt som heter 1000 tips om innovation, 1000tips.se. Mycket av det jag sagt idag kan ni läsa där. Enkla tips på svenska som är lättlästa, snabba att läsa också. Så här kan ni läsa till exempel Myten om snilleblixten av Arkimedes där. Sluta brainstorma och sådana saker. Mycket av det jag sagt finns där. Och det är Vinnova som har stått för det här kalaset.
Martin Kryger, den här kloka mannen som pratar om ångest, det är han. Han var med och startade Metro. Trots att ingen trodde på den idén. Men det blev en succé ändå. Han var nyhetschef där, han är journalist. Sen har jag skrivit lite längre artiklar på innovationmanagement.se. Till exempel, om jag pratar om det här med mångfald och en grupps innovationsmåga, den här kurvilinjära effekten. Det har jag skrivit om här, till exempel. Ni får ut de här bilderna också. Eller hur, Anna? Ja. Så att, det är bra att ni antecknar ändå, för att lära sig mer. Tack så mycket för mig. Det var jättekul att vara. Jag hoppas ni tar med någonting här, annars är det bara att ni hör av er. Ja, det är garanti. Ja. Ja, det gör vi lite. Ja.